Kom nu. Nefeli, kom här. Nu kommer Saga. Hon tokig. Ska du springa lika fort? Oj. Nu har vi hämtat posten. Kommer pappa snart? Aj! Nej, men, vad hände? Aj! Va? Fixa mig! Ska fixa dig. Fick du en sten i skon? Så vi går in och fixar den. Ja. Kom då. Men var jag ute och fixade ut det? Vill du inte gå in? Nej. Titta på mamma. Fixade ut det.